Sverige vinner bronset här efter seger mot Finland. Hur känns det? Det känns bra. Skönt att vinna sista matchen. Så att, även fast vi kanske inte fick det resultat vi totalt ville, men alltid som sagt skönt att vinna sista matchen. Vad känner du var viktigast för att klara av att ladda om här efter den här jobbiga förlusten mot Ryssland? Jag var försöka stänga matchen igår, men det är inte jättelätt. Alla var väl väldigt besvikna såklart, vilket vi ska vara också. Men det gäller att stänga den matchen fort och börja ladda om för att se fram emot idag. Ser du på din egen insats i den här turneringen? Du har fått väldigt mycket beröm genom hela turneringen egentligen. Nej, men jag tycker ändå att det känns ganska bra. Jag tycker vissa matcher kan komma upp lite mer i lite högre nivå, men jag tycker ändå överlag att det har gått ganska bra. Man får backa bandet i över 30 år för att hitta en svensk back som har gjort 10 poäng, mer än 10 poäng i ett JVM. Det är ju rätt fina siffror ändå. Ja, men det är det absolut. Men som sagt, hade man kunnat få göra några till och kunna hjälpa laget och ta sig vidare från gårdagens match, så hade det gärna tagit. Det är 16 stycken här också som har gjort sitt i juniorlandslaget nu. Hur kommer ni hantera den här sista kvällen tillsammans och vad kommer ni göra? Jag vet inte. Det blir väl saft och bullar och sen så får vi väl prata ihop oss. Några av oss har varit ihop sen U16 och sen första landslagssamlingen. Så det blir kul att få en sista kväll här med dem.